Kolatornet will be 245 meter high, 73 floors, and will become the highest residential building in Scandinavia. The design of the building with a twist in the middle and the location of the job site are very challenging. Therefore, we have decided to work with the clients Byggmaskiner and T-Rex, which we see as very reliable and experienced partners. We have taken inspiration from study visits in London with similar challenges and where they use the same setup of T-Rex frames. And it's very important for us that our partners can keep up with our requirements. T-Rex have been involved in our project since the design phase. We have been working closely with T-Rex engineering team in order to develop the best lifting solution. And we trust in the experience of T-Rex and value their dedication to our project. We are excited to work with this new type of frames on the Swedish market. And now we look forward to several years of cooperation and good service. Byggindustrin i Sverige förändras och detta påverkar tornkransmarknaden. På grund av tyngre prefabelement så behöver man större tornkranar med bättre lyftkapacitet. Nu ser vi även en ökning i Sverige att det byggs högre hus på mindre ytor där det även blir trångt i luftrummet. Projekt Kalatornet är vårt första jobb på Flens Byggmaskiner AB som vi har levererat luftenkranar till. Men vi är säkra på att det kommer mer liknande projekt i framtiden. Vår kranpark består mest av T-Rex tornkranar, men för projekt Kalatornet har vi investerat i fabriks nya T-Rex luftenkranar. Vi har köpt två stycken CTL 430 och en CTL 272 som representerar nyaste generationen av T-Rex luftenkranar. T-Rex har många års erfarenhet av att leverera tornkranar för projekt lik Kalatornet och är experter på att leverera tekniska lösningar för speciella projekt. Vi på Flens Byggmaskiner är glada att få samarbeta tillsammans med T-Rex och Serneke i detta häftiga projekt.